Varmt välkomna till Gullarullans äventyr, kanalen med mig, Åsa och Johanna och våra mopsar Zorro och Dora. I den här filmen så kulturar jag mig för fullt på Vida museet på Öland. Och bland annat spännande historier om Greta Garbo. Häng med! Nu ska jag gå på vernissage på Vida museet i Halltorp på Öland. Här ligger också delikatessbutik och gästgiveri och en ställplats längre bort. Plus då det här museet. Och idag är det då Greta Garbo-utställningen som börjar. Och lite andra utställningar. Bertil och Ulrika har ju permanenta utställningar. Här har vi någon Karl Heinz Sauer och Helena Blomqvist. Så det blir spännande att se. Det ligger så fint här. Så nu ska jag gå in och kultura mig lite. Älskar hennes tal. Den önskar jag mig. Det är Ulrikas vin. Jaha, Ulrikas son äger Vida alltså. Fick jag överhöra nu. Fint att kunna ha ett museum till sin mamma. Alltså Ulrika är verkligen en av mina favoritkonstnärinnor. Thank you.
kommer Carola att spela om en vecka. Det kan man inte tro. Ädelsmed är han. Tjena, hej! Är det bra med dig? En sammanfattning av min samling av garbobilder. Lars Nordin. Den största privata samlingen. Hej. Hallå. Yes, det är hon och nu va? Det är bara 3 minuter kvar. Oj då, då får jag börja ge mig dit då. Klockan 1 så har vi ett samtal med Välkomna hit till Vida och Vernissagens sommarens utställningar. Vi har 3 stycken vernissager som vi, egentligen 4 nästan kan man säga, som vi inviger idag. Vi har Karl Heinz Sauers konstverk. Och där kommer vi göra ett stopp och så kommer Lars Nordin som står där och med han och Lars prata lite mer om Greta Garbo, sin samling av Greta Garbos fotokonst och din egen konst också. Vi börjar med att tala om den underbara konst som finns här och som är skapad av Helena Blomqvist som står här. En varm applåd för Helena. Helena är... när vi köpte Vida, tog vi över det 2016, så gjorde vi en lista, vi och jag, över konstnärer som vi gärna ville visa de kommande åren. Och Helenas namn stod väldigt högt upp på den listan. Så redan 2017, året efter vi tog över, så hade vi en underbar utställning i den här hallen med Helenas konst. Här också. Vill du berätta lite kort om den här utställningen, vad den heter och vad den handlar om? Ja, den heter ju On the Ending of Species. Jag tänkte på det här begreppet ändlingar, att vara en sista individen av en art. Jag har liksom fortsatt att fotografera olika djur och tillverkat även skulpturer som den här träskalabben och myrkotten och koalan som har bandage och så. Jag får ju oftast inspiration från samtiden när jag jobbar och liksom berörs av olika saker som händer. Och den här koalan, då har jag ju sett olika bilder.
regler som förändrar i Australien när de människor räddade dem. Och så mycket så här, övergångar till andra dimensioner i bilderna. Alltså det finns ingångar och portaler liksom, som jag tänker. Jag tänker mycket på det här begreppet, de sälla jaktmarkerna också. Då finns det en bild där det står Happy Hunting Ground. Mm. Och sen fotograferade av den, ungefär som ni ser ju ett foto av den här miljön där på den väggen. Mm. Och vi har ju länge sagt att du måste visa de här modellerna, de är ju fantastiska. Så att det har du ju inte gjort i någon större utsträckning tidigare, så vi är väldigt glada att du tog med dig en av dina modeller hit, för de är ju helt amazing. Det är ju lätt att tro att en del... Det är ju allmänt känt att många fotografer photoshoppar och hänger ihop fantasibilder, men Helenas bilder är ju nästan alltid tagna i verkligheten. Du berättade för mig igår, apropå de här rustningarna till exempel, du har ju konkret köpt rustningar som väger 50 kilo styck som de här tappra modellerna har satt på sig, eller hur? Ja, det var ju väldigt jobbigt för dem tror jag att ha på sig. Jag sa, vi hade en liten förhandsvisning här igår kväll och då presenterade jag Karl Heinz Sauer som en av världens främsta idag levande ädelmetallsmeder. Och då fick jag skäll av Karl Heinz och sa, det finns inga världsmästerskap i silversmid eller liknande, men då säger jag istället att du är allmänt respekterad, du anses allmänt av oberoende kännare vara en av de främsta silversmederna i livet idag. Så det är en levande legend som vi har här. Jag tycker ni som är från Öland och i synnerhet ni som är från Mörbylånga, jag vill att en del av er förstår det redan, men jag vill att fler förstår vilken stor konstnär Karl Heinz är. Och det hantverk som han ägnar sig åt, Karl Heinz är lite grann som en ändling. Den dag han slutar upp med det hantverket så finns det ingen som kan ta vid. Alltså det är ett helt unikt konstnärskap som vi ser in i atriumgången. Ja. Börje Bengtsson och berättade, jag kände inte dig, vi kände inte varandra då, men du började berätta om din samling av Greta Garbo-bilder och även ditt eget konstnärskap, och ganska snabbt så insåg jag att det här är ju lite spännande. Det här kan verkligen vara något för Frida, det kan bli vår nästa stora sommarutställning. Och här är vi ett år senare. Det är över 200 tavlor som vi har hängt i den här hallen, i kaféet och även i den nedre hallen. Banne mig, jag tror du drog upp den sista skylten, ja, inte många minuter sen. Du har på nu, inte i det sista. Jag tycker vi börjar med att ge Lars en varm applåd. Jag tänkte lämna över ordet till dig med en fråga. Hur kommer det sig att du är så fascinerad av Greta Garbo? Vad beror det här på och vad
När började det här intresset? Ja, nu blir det en lång monolog. Man kan ju säga att den här kvinnan har ju fascinerat mig sedan jag var 10 år faktiskt. Och hon har ju gjort en sån sagolik klassresa, så den går ju knappt att beskriva. Jag menar, hennes pappa var latrintömmare i Stockholm. De bodde på Götgatan i en etta, en hel familj. Och mamma jobbade som extra, som, och när hon inte passade barnen så jobbade hon och städade hos lite mer välbärgade familjer. Och sen blev dottern den absoluta superstjärnan, den största superstjärnan som kanske har fötts i världen. Hon kallade det så på den tiden. Hon fick ju namnet den gudomliga. Hon var ju sinnebilden av en superstjärna. Alltså ouppnåelig, upphöjd och gudomlig. Därifrån till hon pappa som är latrintömmare i Stockholm. Jag har startat ett galleri tillsammans med Per Gessle. Vi är då liksom kompanjoner där på Tresombresat. Och vi lär vara Sveriges största fotogalleri. Vi har jättemycket foton, det är många har säkert varit där. Och vi har även en massa annan konst. Men då hade vi liksom fokuserat så mycket på foto. Och detta var 25 år sedan. Och plötsligt så är det en annons i tidningen Antik och Auktion. Och jag badar bastu hemma och jag läser aldrig den tidningen, så jag fattar inte hur den har hamnat i min bastu. Så jag som det där, jag blev jättenyfiken. Jag tänkte, här är något märkligt. Jag ringer telefonnumret och så svarar de med pensionärshemmet Vitsippan. Oj, då har jag nog kommit fel. Ja, kanske inte. Vem söker du? Ja, det var en Kerstin. Vi har en Kerstin här. Så tog det ett litet tag så kom Kerstin. Ja, då var det en kvinna och hon började berätta om att hon hade bilder på Greta Garbo. Och det var i Helsingborg och jag sa, är det sådana här rastrerade bilder? För jag hörde var en jättegammal tant. Är det rastrerade? Vad är det för någonting? Ja, alltså att det är klippt från en tidning eller något liksom. Nej, det är riktiga fotografier. Oj, ja, vad säger du? Kan man få komma och titta på dem? Du är välkommen. Så jag åkte ner dagen efter och la hon fram bilder och hon var så underbar den här kvinnan och hon presenterade de här bilderna då. Och sa, nej då, ja, varsågod och titta. Och jag blev helt paff. Det var några av dem som hänger på väggarna. Men jösses, jag sa, vad har du fått tag i de här? Så jag då liksom, och jag blev helt förvirrad. Jättefina bilder. Ja, vill inte riktigt prata om. Men sen började hon ju snacka och så rullade fram en fantastisk historia. Som jag sen får bekräftat att den är 100% sann, för hon var helt klar i huvudet. Hon hade fått några bilder från sin dotter som hade en gigantisk samling i New York. Det kom för sig att hon skulle söka filmlyckan i Hollywood. Så hon åker till Hollywood och får lite B-roller i någon sån här Hogans hjältar och Mission Impossible och lite sånt. Men det blir ingen framgång. Hon får dra från Hollywood, då drar hon till New York och startar ett sminkföretag. Och där blir hon bästa väninna med en kvinna som heter Alice Verbsky, en tjeckiska som hade ett väldigt stökigt jobb. Hon var nämligen sekreterare och alltiallo åt Billie Holiday, sångerskan Billie Holiday. Och Billie Holiday, hon var svart, hon var gay. Hon var drogmissbrukare, hon var alkoholist och hon hade diverse andra problem. Och kanske en av världens bästa sångerskor. Lite jobbig kvinna att ha hand om, men det skötte hon väl då, Alice Verbsky. Hon i alla fall blev fanatiskt intresserad av Garbo. Hon skriver brev till Greta Garbo varje dag i flera år. Flera år, och hon och Garbo har läst alla breven och tyckte det var jättetråkigt på helgerna, för då kom det inget brev. Men på söndag på helgen var det ingen postutdelning, men på måndag kom det två. Men hon givetvis svarade, hon ju aldrig på något brev eller gav sig aldrig till känna. Men den informationen har jag fått att hon läste breven. Och följde hennes liv, för det var ett slags parallell. Hon kände på sig, Alice Verbsky, att hon läste hennes brev. Annars hade hon förmodligen slutat, liksom. Så hon följde hennes liv. Men då bodde hon i sin ensamhet, Garbo. Hon bodde ju 50 år i New York, helt själv, liksom. Det kan ni
föreställa er, det är ju ett konstigt liv som hon hamnade i. I alla fall så blev det på det viset att Alice Werbsky och den här gamla damens dotter, de blev bästa väninnor och de sitter och tittar på gamla garborullar och de dricker vin och kaffe och sitter och tycker det här är jättetrevligt. Och sen plötsligt dör Alice Werbsky och då har hon inga barn och ingen man och så. Och då testamenterar hon allt sitt garbomaterial till den här svenska kvinnan då. Och vad hände med Inger, hette hon Inger Kangersten. Och hon Inger visste inte vad ska göra med allt det här materialet. Hon hade, det var en container med material. Så det var inte bara bilder, men den här kvinnan hade samlat mest bilder, men hon samlade urskiljningslöst. Det kunde vara sådana här reklamkoppar med garbo på. Jag har sådana här små samlaralbum med massa bilder från tuggummibilder. Jag bara köpte något på kul och det andra bara för att ha som komplement. Men hon samlade urskiljningslöst. Hon skrev till alla antikvariat som var av storlek i USA och där så köpte hon urskiljningslöst, för man kunde inte skicka prov och sen, det var innan faxens tid liksom, så det var svårt och hon köpte det som kom in. För det blev så att jag fick ju ringa upp den här kvinnan i New York och då sa jag att jag tycker det är synd att du splittrar detta. Jag tycker det är bättre att du, jag fokuserade på fina porträttbilder, jag var inte intresserad av det jag kallar mer slaskbilder, det är sånt som fanns i biografskåp, kommer ni ihåg förr i tiden, ni som är lite äldre, några, jag ska inte titta på någon, men några är lite äldre. Men det fanns ju sådana här tjocka bioskop och där fanns sådana här småbilder från filmen. Jättemycket sånt fanns det. Ge mig chansen, men jag visste inte vad jag skulle ha det till. Men ge mig chansen att köpa, men jag hade ju begränsad plånbok. Jag hade inte, den var inte lika välfylld som min kompanjon på galleriet, om man säger så, polaren där. Med färgbilarna. Men i alla fall så började jag då köpa bilder, köpte en rejäl hacka. Så sa jag, ring mig om det är någon annan som försöker köpa av det. Så rätt vid det ringde hon ju då och så sa, nu är det någon som är här och hon pratade ju svenska. Hon hade bott ett halvt liv i USA. Men nu är det någon som ska köpa här, så vill du ha så får du vara snabb annars. Och då fick jag ju säga, hur mycket behöver du? Ja, det är liksom, så hörde hon mumla, det är både hyran och det var sådär, men ja, $3,000 liksom. Ja, då fick hon plocka ihop bilder för det. Så höll vi på sådär. Och sen blev detta grunden till den här samlingen. Plötsligt har vi dig som exempel då, va? Och en handväska som står i en monter där nere som hon har ägt då. Och den här, då kommer jag in på det här med historier och sådana saker som jag är ju full av. Så vet jag inte, jag planerar aldrig såna här snack utan jag tar det på uppstuds. Så då brukar jag köra lite anekdoter och lite olika saker. Men när man pratar om den här, jag vill ju mer prata om människan Garbo såklart. Men eftersom jag nämnde Piava sen så kan jag säga att hon var ju väldigt androgyn sådär, det vet ju alla. Troligen tyckte hon båda könen så att säga, hon hade relationer både manliga och kvinnliga, men hon sa till Cecil Beaton som friade till henne och ville gifta sig med henne och de till och med ett tag bestämde att hon skulle gifta sig, men hon backade sen. Och då backade hon med kommentaren att jag har ändrat mig för du kommer aldrig, du kommer inte acceptera att vakna på morgonen och träffa mig i en uppfettad ljusblå pyjamas. Exakt så sa hon. Så kan det bli. Och sen kvinnan Garbo vill jag ju gå in på framförallt. Alltså, vad var så speciellt med henne? Jo, hon var så makalöst stark. Det var en sån kvinna, så hon var otroligt stark alltså. Tänk, hon kommer till Hollywood och får knappt något mottagande där. Hon har Maurits Stiller med sig. Och hon jobbade sig upp i karriären. Maurits Stiller fick producera första filmen. Sen pallade de inte med honom där. Han hade en annan estetik som skandinav. Som var hennes manager också, som också var regissör. Ju. Så han fick ju sparken och fick åka hem. Och hon blev förtvivlad. Hur ska jag klara det här själv? Men det gjorde hon. Så när hon var alltså 20 plus, hon var alltså 25 år, då har hon redan förhandlat sig fram till en av USAs mest välbetalda kvinnor med egen lön.
Sen går det till när hon är 27 år ungefär, då är hon Sveriges eller USA:s högst betalda kvinna i hela landet, och då håller de på med en filminspelning. Och då mitt under filminspelningen så säger Greta, som är typ 27 år, att hon vill förhandla om sin lön med Louis B. Mayer. Och då ska ni veta, Louis B. Mayer, han var liksom lika mäktig som Kennedy som president eller någon, alltså i filmvärlden var detta en guru, Louis B. Mayer, en mycket, mycket, mycket mäktig människa. Och ena bokstaven är MGM, filmbolaget då. Och de träffas och hon klagar att hon vill ha mer betalt, och han blir förbannad och säger så här: nu har du förhandlat dig fram till den högsta lönen av alla kvinnor i hela USA. Nu är det slutsnackat om det. Nu är det så här. Vi är goda vänner och vi har alltid velat känna varandra. Nu gör vi så här, Greta. Du går tillbaka till jobbet, till filmen här. Och så avslutar vi det här. Det här är lite tramsigt att prata om, liksom, tycker han då. Va? Men jag försöker lite artigt att avsluta samtalet. Och då säger hon, ja, då ber jag att tacka för mötet. Och så åker hon hem till sitt villa i Beverly Hills. Och som inte är allt för stor på den tiden, lite herrgårdsliknande vit kåk, där hon går in och drar ner fönsterjalusierna, låser dörren, tar på sig pyjamasen och skickar hem sin hushållerska. Hon var väldigt förtjust i, som hon tyckte väldigt mycket om. Så hon fick ledigt och på obestämd tid, jag ringer när du ska komma tillbaka. Och sen så låser hon in sig där, hon liksom bara sover, för hon var så trött också. Efter ett antal dagar så bankade du på dörren och då öppnade hon inte, och sen bankade igen och det bankade igen, och till slut så öppnade hon, och då är det någon stirrig gubbe som står där utanför och säger att Miss Gabo, direkt, ni måste komma tillbaka till filmen, och Louis B. Mayer har gått med på alla era villkor, gör i ordning med en gång och kom, budskapet då. Det förhandlar hon fram själv som i typ 27-årsåldern, utan jurister, utan advokater, utan någonting. Hon var kaxig alltså. Hon var, samtidigt så var hon urtypen av ödmjukhet. I hela hennes liv så längtade hon tillbaka till Sverige. Det finns väldigt tydligt att läsa om det i många brev och så. Och därför kan jag säga mycket av, jag kan säga det mesta av det jag säger, det är helt sant. Och det är av den anledningen att på den tiden skrev man brev. Och jag, när jag brukar prata så håller jag mig ofta till just breven. För det är liksom information som jag har fått om breven som hon själv har skrivit. För då är det liksom sant. Det är så bra det hon har skrivit. Äppelträd och sådana saker. Och det blev en stor grej för henne att hon levde liksom i fantasin värld. Till slut så köpte hon en herrgård utanför Knesta. Och hon var så lycklig över detta. Och hon skulle äga det med sin bror Sven. Sven som också döpte om sig, eller bytte namn senare till Garbo och försökte sig på en filmkarriär, men det gick inget bra. Och det blev lite töntigt allt det också, han tog tillbaka namnet Gustafsson sen och blev en vanlig arbetare. Där ser man. Men i alla fall så hade hon den här gården utanför Gnesta. Och hon kunde inte ha det kvar. För att det var ju liksom, du kan inte hänga in en herrgård liksom med öppna ytor och så. Så det var ju paparazzi-fotografer och det var nyfikna bybor och nyfikna människor som bara smög runt där alltid. Så hon stod ju inte ut. Så hon flydde ju i panik. Och där föddes nog den här slutgiltiga tanken att fan, jag kan inte flytta tillbaka till Sverige. Hon hamnade ju i en lägenhet i New York där allt var anonymt och där det var en dörrvakt som hade hand om huset och där hon kunde vara för sig själv. Hon skrev aldrig en autograf, aldrig, aldrig, aldrig. Det fanns inte på hennes agenda liksom. Och hon gjorde så här, hon gick aldrig på premiärer, hon gick aldrig på när hon var utdelningar. Hon fick en hedersoskar, nej den gick hon ju inte att hämta. Hon fick kungens medalj i Sverige, den hämtade hon ju inte. Hon försökte lämna den i Los Angeles vid flera tillfällen. Det hämtade hon ju inte. Alltså hon skapade ju själv en grej som jag inte tror hon var medveten om. Men det var ju det att hon ville väl leva sitt liv på något sätt. Och då kommer jag in på det här med autografen som är en viktig del även i mitt
eget konstskapande. För sen har jag ju jobbat med mycket med de här, med mina ursprungsbilder. Och det är för att jag har alltså lyckats få tag i en fantastisk autograf av henne som är skriven med en blödande gåspenna. Och historien bakom den är ganska fantastisk, måste jag säga. För jag träffade bland annat en sån autografhandlare eller som jobbade med dedicerade bilder och autografer i London. Och då frågade jag efter Greta Garbos autograf och sa han, det har jag inte, men jag kan få tag i allting. Så att, lägger du budget så kan jag jaga det. Då sa jag hade det själv, så det var inte det. Och då sa han att då skulle du vara väldigt glad, för att 1900-talets svåraste autografer att få tag på, det är Greta Garbo och Adolf Hitler. Men för Adolf skrev heller aldrig några autografer. Men då var det ju, och så berättade han också att och får jag tag i Greta Garbos autograf så är det på värdehandlingar, eftersom hon inte skrev några autografer. Så det, om man googlar och till exempel vill köpa, få tag på en autograf av Garbo, så kan man bjuda på en check. För att då, det var nämligen på den tiden betalade man med checkar, så hade hon First National Bank. Och så skrev hon ju Greta Garbo på källmaterialet ibland, så att den blomman där, den har Greta själv ritat, och den har ju originalet på i mitt kassaskåp. Hon har ritat små blommor till sin fröken. Och eftersom hon fröken, då förstår man ju att hon hade så nära relation, för att skulle hon spara alla teckningar från alla barn skulle hon ju stå till knäna i teckningar. Men hon hade Gretas teckningar i ett kuvert, så man förstår ju att de har varit väldigt tajta. Och då under... När hon bor i Hollywood så skickar hon en autograf med den här blödande gåspennan med ett vackert kalligraferat kuvert till sin gamla skolfröken. Men hon ger inte till någon annan. Hon använder inte ens sitt eget namn inom familjen. När hon skriver brev så bara slutar hon med en punkt. Eller kära vänner, vi ses snart, puss. Och så punkt liksom. Hon skriver aldrig Greta Garbo eller för någon skulle kunna utnyttja det här på något sätt. Men till sin gamla skolfröken i skolan. Så har hon gjort det. Och när hon är som allra störst 1928 kommer hon till Sverige, och då bestämmer hon sig för att då säger hon till alla att jag vill åka hem till min skolfröken och hälsa på henne. Så hon åker till Judith Renell då. Och det är fullt med paparazzis, fotografer i lämmeltåg, i bilar efteråt och överallt som sprang och allt. Det finns bilder på det här. Och sen kommer hon dit, och då är hon ute och handlar, hon är inte hemma, helt otroligt då. Och då lägger hon ett meddelande som hon har skrivit på en dubbelsidig visitkort, där de skriver, kan aldrig glömma fru Renell, och tack snälla för det och det och det. Och det här meddelandet har jag också, och det finns någon kopia på en del av det som är på tavlan här borta. Och då finns det flygfoto där man ser köer som ringlar sig runt så här liksom på Manhattan, runt kvarter så här, så bara står folk sett som myror som går liksom. Och så ser man en skylt ovanför biografen, och så står det inte vad filmen heter, utan det bara står två ord, Garbo Talks. Då fattar man ju liksom att oj, det här var ganska stort. Och folk recenserade i alla tidningar över hela världen hur hon lät. Är hon Mahogny eller är hon Ebenholz? Är hon bariton eller är hon sammet eller är hon siden? Och så här. Och alla recensenter, de liksom försökte beskriva hennes tonläge då, hur hon lät då. Och då finns det berättat att i den här Anna Christie, den första filmen, så kommer hon in i en bar. Hon är en prostituerad halvlodis som kommer in liksom. Och de bilderna hänger på den väggen där lite grann. Så kommer hon in i en bar, så säger hon så är det. Och då säger hon, man kunde höra en knappmål för alla i biografen. Det var liksom knäpptyst, och så började man. Så var det knäpptyst, och så innan så öppnar hon käften liksom, så säger hon, give me a whiskey on the rocks and don't be stingy baby. Säger hon till, och så är det en manlig kypare nere i ett hamnkvarter. Hon ska ha en whisky då, va. Och det var det första hon sa på film då liksom, don't be stingy baby, var inte snål, och baby till en äldre gubbe liksom, det var bara där var lite kul liksom. Hennes favoriträtt var
laxlåda med skirat smör, eller laxpudding med skirat smör, som hon älskade, för det var sådär typiskt svenskt och det kunde man inte få i USA. Sen gjorde hon mycket sin egen sån här grönsaksröra och sådana saker. Och då när hon gjorde till exempel Susan Lennox med Clark Gable, sitter en bild där, då, det är för övrigt den enda tiden i Clark Gables historia när han inte hade sin tangorabatt. Han hade renrakad överläpp. Och i alla fall så, då gillade ju alla att umgås med de här stjärnorna, så de hade ju sån här VIP-bord liksom, och när hon satt och käkade, där var hon aldrig med. Hon satt åt sin egen grönsaksröra själv. Hon var den minst fåfänga i hela Hollywood. Det påstås att hon tittade sig aldrig i en spegel, men när det var professionellt på gång, liksom, att man skulle se ut på ett visst sätt. Hemma hade hon aldrig, i princip aldrig några speglar, väldigt få. Så det var inte, så hon var inte fåfäng någonting liksom. Hon var ju väldigt enkel, hon tröttnade på, hon hade ju en massa alias, så när hon skulle flyga, när hon skulle åka mellan, när hon skulle åka hem då liksom, så fanns det ju de här fina båtarna, och där hade hon ju lyxhytter med all service och allting och så, som gick in i Göteborg då liksom. Men någon gång så åkte hon ett lastfartyg, för hon pallade inte att träffa folk. Hon ville vara, trots att hon fick egna hytter och egna all service hon kunde få, så åkte hon med lastfartyg. Det finns en jättefin historia om det. Och där hon, men då hade hon ju en egen del i den fina mässen på fartyget med kapten och sånt, där hon alltid kunde bli serverad fin mat. Men hon åt i en livbåt, gillade hon, och hon promenerade ute när det blåste och var storm, så var hon själv ute och gick på den här båten, och den tog flera veckor innan den kom in och gick genom Panama-kanalen och allt möjligt, som hon har skrivit om i brev. Och när det gäller brev så har jag själv ett originalbrev av henne där hon skriver till Herke Wachtmeister, och där hon skriver då bland annat att det är så märkligt när man hör något hemifrån, att man, och denna texten har jag själv använt i några av i ett av mina verk, En trappa ner. Och där skriver hon att, i det här brevet, att hon längtar efter att komma till Sverige och få klättra upp på taket på deras hus och titta ut över de svenska vidderna och låta håret fladdra i den svenska vinden. Skriver hon i brevet som jag har. Och sen har jag privatbilder, foto som jag har köpt av, jag måste säga, några idioter, kanske barnbarn till, familj, till denna familjen, som har sålt. Då kan man sälja sådana privatbilder som deras farmor och farfar har fotograferat. Och med vanliga kameror då liksom. Och de hade bra kameror, så att det är liksom fina bilder. Och på de här bilderna så har jag en bild där hon sitter uppe på taket på deras hus. Och hon står upp och håret fladdrar, så att det blev så att hon kom dit och klättrade upp på taket och stod där. Och jag har bilden, jag har breven. Så det är ju väldigt roligt. Ja. Nu börjar jag snart bli lite tjatig, va? Ja. Men om mina egna konstbilder så är det ju så att jag har jobbat med originalbilder som jag själv har, och sen har jag snöat in på det här så mycket så att jag sen bygger en form av ny kontext och ska skapa någon ny verkshöjd med det här materialet. Och det gör jag via att jag använder mig av mycket av mitt eget fotografi som jag integrerar, och egna mönster som jag har ritat, och framförallt med abstrakta målningar. Jag har ett hundratal abstrakta målningar som alltid återkommer i mina bilder. Gå ner en trappa, där ser ni Lars egna kompisar. Jättegivet. Vi har subventionerat den här boken. Vi tycker det är så kul att sprida budskapet. Thank you.
Yes. Äppelsider. Perfekt. Yes. Mm.